Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Här gäller det att hålla skridskoåkningen uppe. Där är ju Vita Hästen riktigt bra. Titta vilka fina överlämningar. Och möjligheten kommer här, men Ram klarar. Och Vita Hästen behåller trycket. Nytt skott här i mål! 1-0 för Vita Hästen! Torin till Andersson. Andersson framför mål. Styrningen går utanför från Sten. Och så Norin i mål! Det är styrning i mål! Och det är 1-1! AIK var tämligen överlägsna i första perioden. Men det blev ganska så jämnt i skottstatistiken trots allt. 14-9 till AIK. Här kommer läget 2-1! I numerärt underläge, Christian Sandberg! Pucken fastnar i anfallszon för AIKs väg. Det är Kovacs över på andra sidan. Och nya puckar in framför Sten. Åh, vilket spel! Och det är 3-1! Christian Sandberg skjuter. Och där räddar Söderström. Mycket fint läge för Christian Sandberg. Och nu på andra hållet. Och skottet räddar dem. Returen räddar dem. Och pucken går i mål. Till slut. Och det där var nog väldigt viktigt mål för Vita Hästen. Fasthållning från Josefssons sida. Ingenting som domaren tycker ska bli utvisning för. Bra rappskridskåkning och skottet är uppe i nättaket från Marcus Gunnarsson. Vilket mål! Och Söderström. Sten. Oj, vilket fint jobb och skottet i mål! Det är mål! Och det är hjälp! Andreas Hjelm!